Det var lite av folkfest på Ribersborg när Europas bästa ryttare blev drängliten i World Cup-deltävlingen. Hinders 21 ställde till en del problem. Sara Algotsson Ostholt gled lätt genom vattenhindret. Ligger bra till inför söndagens avgörande banhoppning. Det är väl trevligt. Jag begriper inte mycket av det. Jag tycker det är roligt att titta på. Och det är skoj att det drar lite folk hit och så, tycker jag. Oj, han tappar tyglarna. Nej, det gick! Super, super, Christian! Uppvisning på Gaston KLG. And it's 21. Come on. No. So another one. So unlucky. Like Clayton. Well, best score in the clubhouse is Ingrid Klimke for Germany. Parmenides on 49.7. Nicholas Lindbeck, he's on 51.7. They can get very close. This is the food. You can vote for the one. He's a seller at four. He did take a